Tänker du efter, Tore? Det gör jag. Hoppas att det inte har hänt något. Idiberg. Har du barn? Älskar du henne? Ja. Flickan avlider senare på Danderyds sjukhus samma dag klockan 09:41. Jag är också död. Fast skalet har råkat bli kvar. Det var inte ditt fel. Kan du inte ens försöka att gå vidare? Du förstår inte. Jag har ljugit för dig. Jag har också ljugit. Älskar hon dig?